Hej och välkommen till dagens lucka. Idag ska vi göra lite billiga julklappar och jag tror att de har kostat ungefär 20 kronor styck. Det är ramar från second hand i valfri storlek och det finns många fina ramar där. Och sen så har jag såna här papper som jag tycker är tjusiga. Och så har jag skrivit en liten text på bara. Så att det är det enda man behöver. Och sen sätter man i dem i ramarna helt enkelt. Sådär, det är dagens julklappstips och som ni märkte så gick det här jättesnabbt och det är ett väldigt bra och billigt tips. Tack för att ni tittade, hej då! Jag hoppas att ni hänger på oss nästa gång. Jo, jag råkar inte. Samma sak varenda gång. Hur jävla svårt kan det vara?